Tja, det där var The Gamer och jag tänkte visa en... Det här är en video som jag ska visa Smokes och Boosts på Dust och det här är första smoken. Hur du gör det här, det är en CT-smoke. Du kommer från CT-span och går hit med två bilarna på lång och sen ställer du dig på det här krysset typ mellan på, i skuggan och går lite längre fram. Sen står du i vägen också. Och sen vid däcket, sen kollar du upp. Rakt upp så kommer du se det lilla krysset lite åt vänster. Och sen... och så tar du och kastar bara. Och sen kommer en flyga rakt där i. Som ni ser. Den träffar rakt här. Och... de här på T kan inte gå igenom. Och du behöver inte vara rädd för att gå ut hit och... ja. Och nu över till nästa. Tja, det här är nästa grej också på lång. Det är en flash-teknik du kan göra. När du, om du inte vill visa det och du tror att de har en AWP. Vad du ska göra, det är att du håller in höger knappen som gör att du bara typ släpper granaten. Eller släpper flashen. Höger knappen på musen. Ja, på musen. Och sen så håller du in den, springer bakåt. Och sen är det precis när du kommer till den här kranen ungefär. Så hoppar du och släpper. För då kommer den sprängas rakt där. Och ifall man är här med AWP så kan man se den. Ibland kan du få en ännu bättre typ där ungefär. Men över till nästa. Tja, det är... ja, nästa grej är en boost här på lång. Kan du sluta kasta? Tack så mycket. Okej, kan du ställa dig där? Ställ dig i hörnet. Snika. Och sen kan man gå upp här. Och så kan du skjuta så här. När han kommer in. Du kan också se. Men seriöst! Du förstör. Så kan du se över T-span lite kanske. Och nästa boost. Eller den self-boost. Du kan gå upp här på. Så kan du snika, hoppa. Då kan du stå här. Men det är ingen direkt bra boost. Eftersom de, du ser väldigt dåligt därifrån. Men de kan se det hur bra som helst. Stick! Så där var vi tillbaka. Och nu ska jag visa hur man smokar tunnel. Men vadå, du kastar ju inte ens. Nej, jag ska göra det nu. Ja, men säg det. Okej, du ska ställa dig ungefär här. Någonstans. I det här området. Akta på dig seriöst. Och sen aimar bara uppåt från den där pilen lite. Och lite åt höger. Och sen uppåt ungefär med det där molnet. Sen kastar du. Tror jag missade lite nu. Ja, jag missade precis. Jag kan testa igen. Lite närmare molnet. Så. Amen. Så ska jag missa hela nu tiden. Kom den ju in i tunneln. Gjorde den? Nej, du gjorde samma. Nej, den kom där uppe. Jag vet. Men jag ska försöka få den rätt. Så, den där borde vara bra. Ja, den är bra. Men! Hur som helst. Ni ska få in den här i alla fall. Och... ja, men du måste ju visa att du... okej, jag ska ta och visa nob. Då. Där åkte den in. Okej, så. Nästa sak är window. Jag vet att det här är den gamla versionen av banan, men den här funkar ändå i nya. Du kan alltså hoppa upp här. Planta inte! Du kan hoppa upp här på den här kanten. Du hoppar bara så. Oj. Så, nu är du uppe. Du måste liksom hoppa lite mot det hållet. Vi kommer upp alldeles nyss. Så, vad fan gör de nu? Matte! Ja, men du finns... det är typ 10 sekunder så. Ja, hur som helst. Det var det. Nästa här. Tja, och det här är nästa boost. Den är väldigt useful. Nu har vi timer på oss. Ifall du ser det så kan du boosta här. Sätt dig där. Men ja, men det är jag som spelar in. Ja, men ja. Ja, sen så ställer han sig upp. Så kan du hoppa upp här på staketet. Kan du gå ut en bit. Så kan du hålla här och bara ta. Oj, nu ramlar ner. Skitsamma. Ni vet nu hur man gör. Den här boosten såg jag på en match. Jag vet fan vilken. Boom. Okej, nästa boost. Tja, nästa är en smoke. Så tar vi och kastar här. Du
trör in den, sen springer du. Sen aimar du där ungefär. Och sen kommer den studsa här. Oj, jag missade lite. Ja, men det kan du få in i alla fall. Och sen kommer Matt, jag ska visa en boost. Om du sneakar här. Aha, den där. Yes, här, det gör så att du kan... Men kolla, du kan ju bara hoppa så. Det går det. Men akta! Går det bra eller? Nej, det gick inte. Men vänta. Nej, men det går finns inte. De här, de här lådorna finns ju inte ens på jo, vanliga. Jo, det finns de. De finns på vanliga. Nej, de finns inte. De finns! Är efterbliven? De finns. Gör de? Ja. Ja, det var skitsamma. Ja, här kan du i alla fall uppbo så du kan kolla med AVP-tunnel. Du kan smoka tunnel. Gör lite vad du vill. Över till nästa. Tja, här är en smoke som du kan hålla... Du måste stå där. Okej. Okay. Här är en smoke som du kan hålla short med. Alltså, och sen måste du typ gå... Och så typ. Okej. Okay. Du kan hålla short ifall de kommer. Ska veta, har du inte ifall de kommer. Det är fett mycket info så. Springer så. Så kommer hamna där. Kan du stå och kolla short. Stå i tunnel, stå här bakom, stå vart du vill. Så, tack och hej då.